Tjena, då var det öldags igen. Då har vi en Fruit Train. Det är en gos på 4,5% och det är fermenterarna som har bryggt den här ölen. Då har vi ett tåg. Tjung tjung. Ja, nej, men vi sätter igång på en gång. Den kostar 35 spänn på bolaget. Nej, vi kanske inte ska hälla sådär. Utan vi häller så här. Ganska genomskinlig färgen, men väldigt fin färg. Doftar bra. Ni ser ju färgen. Det är jättefint. Väl kolsyrad. Sådär. Kolsyran är full gång här. Inget huvud som är kvar. Det brukar inte vara på sån här gos. Har en liten doft av fermenterat, men jag tror jag får in lite körsbär. Ja, ni ser ju på bilden här. Det ser ut som så här röda bär. Så jag får in körsbär, skogshallon, typ björnbär, svartvinbär. Det är det jag får in i doft. Ja. Smakar. Skål. Vill du smaka? Mycket smak. Syrlig, salt. Väldigt mycket svartvinbär. Väldigt mycket svartvinbär. Jag känner också skogshallon. Wow. Och körsbär lite grann. Möjligtvis lite passionsfrukt, möjligtvis, men luktar väldigt den mycket. Är tunn, men väldigt saltig, väldigt och sur. Väldigt god, säger hon. Säger jag med. Ja, det finns inte så mycket mer att säga om den här förutom att den förtjänar ett betyg. Vad skulle du lägga i betyg? Jag tror jag redan bestämt mig. Alltså, jag tyckte den förra jag drack var godare. Det är synd att inte du var här när jag drack då. Jag var inte här. Alltså jag vet inte, men minst en 4. Den är lite tunn. Ja, lite tunn, men den är väldigt god. Den är mycket jättegod. Smak. Jättegod. Men sen tappar den lite som lite. Jag tycker den tappar lite. Den ska dricka lite mer då. Nej, den är lite för tunn. Den behöver lite mer tryck. Nej, men jag kommer ge den en 3,5. Den får en 3,5 utav 5. Det var den får. Det var allt för mig, oss. Tack så mycket, hejdå.